När du kommer in i en trång handbassäng och ska lägga till mellan y-bommar eller långsides så kommer du att behöva använda backen på båten väldigt mycket. Därför att backen på din båt är din broms. Det är också backen du använder för att manövrera båten i sidled om det är nu så att du har en båt med drev och ingen bogpropeller. Därför att du har en propellerverkan i båten som gör att när du backar så rör sig båten i sidled några sekunder innan den faktiskt börjar röra sig bakåt. Så backen på din båt är din broms och det du använder för att manövrera båten i sidled.